kanske bäst. Var du med i The Daily Prophet idag, Potter? Ja, ja. Tjenare! Tjenare! Weasley, Miss Granger, jag har en uppgift åt er. Med er menar jag Gryffindors två nya prefekter. Ja, professor. Jag står och väntar på några förstaårspojkar som ska ha kvarsittning. Men de har visst gömt sig i spådomskonsttornet istället. Säg åt dem att komma hit. Genast. Naturligtvis, professor McGonagall. Det finns massor av nya saker i vårt hemliga rum, Harry. Vad är det med de där pysslingarna? Jag hade aldrig struntat i professor McGonagall när jag var förstaårselev. Självklart inte, Ronald. Under ditt första år slogs du bara med ett troll, räddade en olaglig drake och struntade i professor Dumbledores råd så att Harry fick slåss mot professor Quirrell. Vi går till spådomskonsttornet. Goddag! Volo Futurus Unus. Passera, vän. Hej, Harry. Tjena. Hej. Letar du efter en hemlig gång? Åh, jag skulle gärna hjälpa till, men jag är för hungrig. Alldeles för hungrig. Pardon, moi. Har du ett lösenord jag måste veta då? Så jag kan komma förbi. Åh, jag är för hungrig. Om du kunde be Gifford Abbott, det där porträttet vid foten av stora trappan, att skicka upp lite mat, så kanske jag kan hjälpa till. Inte mycket, bara lite stek och en fårbord, lite kyckling och biff, kanske några kakor. Inte för mycket. Jag är så hungrig. Jag ska se vad jag kan göra. Stil och ett
kanske lever de av här någonstans. Du är Harry Potter! Kämpade du verkligen mot han som inte får nämnas? Och någon stor ormgrej under andra året? Och vann turneringen i magisk trekamp? Ja. Oj! Professor McGonagall sa åt Harry att leta reda på några osnutna förstaårselever som inte kom till sin kvarsittning. Hon sa att om det inte gick dit så skulle Harry mata draken i köket med er. Det finns väl inte någon drake i köket, eller? Vill du ta reda på det? Sätt fart då! Jag minns inte att det ingick i våra prefektuppgifter att skrämma förstaårselever. Ja, men pysslingarna får lära sig att visa lite respekt. Lösenord? Råselle. Demara Dodderich vill att skicka lite mat till henne. Den flickan äter sig själv ur hus och ram om hon fortsätter så här. Men låt gå. Säg att jag ska se vad jag kan göra. Tack. Volo Futuris Unus. Ja, så ska det se ut. Tjena. Hej. Hej. Okej. Potter, Weasley, Miss Granger, vad är det jag hör om drakar i köket? Säg inte sånt till förstaårseleverna. Någon är säkert dum nog att tro på det och börja leta efter dem. Men 10 poäng till Gryffindor för påhittighet. Jag har några saker att visa i vårt hemliga rum. Du behöver inte ta med de andra om du inte vill. Nog har du studier att ägna dig åt. Chilla iväg! Hej Luna, vad gör du här? Jag har tappat bort de flesta av mina saker. Folk tar dem och gömmer dem, förstår du? Varför gömmer folk dina saker?
de tycker nog faktiskt att jag är lite konstig. Vissa kallar mig till och med lolliga Lovegood. Det är inget skäl att ta dina saker. Om jag hittar några av dina saker ska jag tala om det. Hej! Okej. Du kanske ska gå till Madame Pomfrey. Jag tror du är sjuk. Vi borde gå till sällskapsrummet snart. Se om det hänt något nytt. Jag antar det. Hej. Jag tror det här är Lunas. Hej! Jag tror det här är Lunas. Gångar tror att det finns på Hogwarts. Det är nog tusentals. Vad hittar du på nu? Hur är läget? Tror du att han kan se dummare ut? Jag tror inte det. Tjena. Tjenare. Flammande tvestjärtar. De tittar på oss. Alla tittar på oss. Om jag får träna spådomskonst med dig så kan jag hjälpa till.
Jag längtar tills jag är tredje års elev åtminstone. Det är massor man inte får göra det första året. Det här är Lunas. Jag hoppas att Ambrick förbjuder Gryffindor. Det finns massor av nya saker i vårt hemliga rum, Harry. Kom igen, vi går till nästa lektion. Jag vill verkligen åka till Hogsmeade nästa gång. Följer du med? Vill du leta efter hemliga gångar sen? Kan du inte hitta någon annan? Jag får tillbaka allt. Ha ett trevligt lov, Harry. Ja. Ja, du med. Jag måste skriva till mamma. Jag fick ett brev från henne i morse.